Johan, det blir ditt fjärde VM som kapten i landslaget. Ny trupp uttagen. Vad säger du om det här laget? Ja, man kan väl säga att som alltid när det släpps en VM-trupp från Sverige, att det är en trupp med extremt stora egenskaper, alltså breda egenskaper. Och så är det med den här truppen också. Det är fantastiska spelare som är i den här truppen och som det, man kan väl kolla på de spelare som inte är uttagna heller, så förstår man vilka kvaliteter det finns i den här truppen. Alltså. Så det är 20 extraordinära spelare med väldigt fina egenskaper som åker till Prag. Rasmus Enström pratar om att landslaget har fått en klubblagkänsla på senaste tiden. Håller du med om det? Jag höll på att säga både och. Jag höll på att säga att jag tycker att det har varit lite så här väldigt länge. Egentligen sen man gjorde generationsskiftet så tycker jag att många trivs med varandra. Det känns som att, och det tror jag har att göra med att de som kom upp då under det generationsskiftet har spelat, många spelat tillsammans i U19 och man har spelat med varandra i klubblag och man har haft kontakt via olika sociala medier och liksom sådana bitar. Så jag tycker att den klubblagkänslan har funnits med väldigt, väldigt länge. Men det är en väldigt skön stämning när man kommer till iväg på landslagssamlingen. Så är det. I VM så väntar ju mycket publik och en möjlig match mot Tjeckien också. Det kan bli semifinal eller final. Vill du gärna möta just Tjeckien som inte möter i gruppspelet? Det är de VM jag har upplevt nu så har vi väl mött, eller har jag mött Finland på hemmaplan i alla fall. Schweiz tror jag inte vi mötte. Senast Lettland. Och jag tycker väl att matcherna mot både Finland och Lettland blir en liten stämningshöjare i och med att det troligtvis är så att den publik som är där är majoriteten från de länderna. Och det blir oftast en liten stämningshöjare och det har varit kul att möta Tjeckien på deras hemmaplan. Så det kan jag mer än gärna göra en final. Det vore som liksom lite pricken på i-et över mästerskapet. Och i finalen, då ska guldet hem, eller hur? Ja, det är ju därför vi åker till Tjeckien. Och jag höll på att säga att det målet har man väl alltid när man drar på sig den svenska tröjan i ett innevarande VM. Att man ska åka iväg och hämta... inte hämta utan kämpa för att ta tillbaka eller ta med sig guldet hem. Så enkelt är det och det är inget som skiljer det här mästerskapet från de andra som jag har spelat.